Hej mina kära vänner, det här är en av 33 videor på 33 språk som jag har gjort själv enbart med maskinöversättare utan hjälp från andra människor. För 13 år sedan kände jag bara 3 språk: ryska, engelska och ukrainska. Sedan började jag utveckla min egen metod för att lära sig främmande språk som jag kallar dobrospråk. Idag kan jag lyssna på ljudböcker, föreläsningar, nyheter och titta på pratprogram och dokumentärfilmer på mer än 20 språk. Det tog mig 15 år att lära mig att lyssna på mitt första främmande språk, engelska. Med min metod i sin nuvarande form kan jag inom 3 månader lära mig ett språk som tyska, franska eller spanska från noll till att lyssna på enkla ljudböcker eller nyheter. I mina framtida videor kommer jag att prata om den praktiska tillämpningen av mina idéer. Men här vill jag ge er en allmän översikt över hur min metod skiljer sig från andra. Huvudmålet med att lära sig ett språk är att lyssna och förstå. Så fort du har lärt dig att lyssna på ett språk, även om du formellt slutar studera det, kan du fortfarande lyssna på det på din fritid med en mp3-spelare eller titta på videofilmer. I det här fallet kommer du inte bara aldrig någonsin att glömma språket, men det kommer att fortsätta förbättra sig själv medan du lyssnar eller tittar på något intressant. Om du vill lära dig att lyssna på språk behöver du veta 10-tusentals ord. Inga knep för hörförståelse kan hjälpa om du inte kan tillräckligt många ord, men att lära dem är inte så svårt som folk tror. Andra språkinlärningsmetoder antingen väljer ett par hundra ord och polerar dem till perfektion medan de ignorerar allt annat, eller hävdar att ord kommer att falla i ditt minne av sig själva från passivt läsning eller lyssnande, även om du inte försöker studera dem med avsikt. Min idé var att hitta det gyllene medelvadet mellan dessa ytterligheter. Du behöver studera ord, men du måste göra det effektivt. Du måste lära dig dem tillräckligt bra för att lyssna, men du har inte råd med lyxen att slösa bort för mycket tid på varje ord. Om du inte kan förstå det talade språket finns det 2 möjliga anledningar. Din vokabulär är för liten eller din lyssningserfarenhet är inte tillräcklig. I det första fallet måste du läsa och lära dig mer ord. I det andra måste du lyssna mer. För att skilja ett fall från det andra har jag uppfunnit en parameter som jag kallar UPO, antal ord per ett okänt ord, vilket är baserat på andelen okända ord i texter. I början av att lära mig ett nytt språk, min UPO är vanligtvis mellan 2 och 5. När den når en nivå mellan 50 och 70 börjar jag lyssna på mina första texter. UPO håller mig också motiverad, eftersom jag alltid kan kontrollera om jag gör framsteg i mitt språkinlärning. I början av mitt språkinlärning lyssnar jag bara på låtar och ord från talande ordböcker på nätet. Jag gör inte lyssningsövningar, vanligtvis lyssnar inte på förenklade texter, lyssnar inte medan jag läser och gör inga andra knep. Om jag inte kan tillräckligt många ord så hjälper inte dessa knepen. Och om jag kan tillräckligt många ord, då är knep inte nödvändiga. Och det är inte meningsfullt att slösa bort tiden på dem. Det enda undantaget från detta var parafraser på 2 språk. Men även detta är inte nödvändigt och jag lyssnade bara på dem på några av mina språk. Tråkig information är mycket svårare att komma ihåg. Nyckeln till min metod är att läsa riktiga intressanta texter och lära sig ord från dem. Texterna kan vara allt du vill ha. Böcker, tidningar, sånger, vetenskapliga artiklar, till och med sociala medier. Allt som är intressant för dig personligen. För att lära mig språk använder jag allt, inklusive filmundertexter, litteraturverk, artiklar på internet, inlägg på sociala medier och så vidare. Och även idag, om du skriver mig en kommentar, kommer jag att skriva ner och lära mig alla dina ord som jag inte vet. Ju mer intressant texterna är, desto bättre kommer du att minnas de ord du lärde av dem. Också om du läser om ämnen som du tycker är intressant,
får du ord som är relevanta för dina intressen. Efter att jag har skrivit ner de nya orden studerar jag dem för de närmaste dagarna med hjälp av mina egna memoreringstekniker. Detta är huvuddelen av min metod och jag kommer att berätta mycket mer om det i mina senare videor efter att jag förklarat min metods allmänna filosofi. Jag har aldrig memorerat listor med färger, siffror, månader. Jag lär inte ens alfabetet. Jag läser bara tabeller och listor, antingen när jag verkligen behöver dem eller när jag vill organisera och förbättra den kunskap som jag redan har fått från läsning. Jag gör inga skriftliga övningar. När jag vill skriva något skriver jag riktiga brev, kommentarer och meddelanden och inlägg på sociala medier. Jag gör det med hjälp av online-översättare, grammatikregler och min egen erfarenhet som jag fått av att läsa och lyssna. Jag brukar inte studera grammatikregler i början. Som mest kan jag skumma igenom ett litet häfte eller läsa inledande artiklar på internet. Innan du har fått tillräcklig erfarenhet av språket kommer grammatiken att vara tråkig, svår att komma ihåg och extremt nedslående. Jag börjar allvarligt läsa grammatik först när jag vet nästan alla orden i exemplen i grammatikböckerna. Om jag inte kan hitta en tillräckligt bra grammatikbok använder jag läroböcker. Jag brukar också göra det i ett senare skede av mitt lärande när jag redan vet de flesta orden i dem, så att jag snabbt kan läsa de förenklade texterna, dialogerna och exemplen och kan koncentrera sig på grammatikreglerna. Jag lär inte ord från flashkod, anteckningsböcker eller från listor med ofta använda ord. Alla ord som jag behöver kan och borde bli memorerade och hållas färskt i mitt minne genom att läsa eller lyssna på något riktigt och intressant. Jag håller inte listor över ord som jag en gång skrev ner och studerade. Om jag förstår betydelsen av ett ord medan jag läser, då känner jag till ordet per definition. Och om jag inte förstår betydelsen av ordet, då känner jag inte till ordet, även om jag studerade det många gånger. I det här fallet skriver jag ordet ner och studerar det igen. Människor tror ofta att om de har spenderat mycket tid på ett ord är ordet skyldigt dem något för deras ansträngningar. Och även om de har glömt det borde de aldrig försöka lära sig det igen. Denna inställning är mycket fel, eftersom vissa ord, ofta mycket viktiga ord som pronomen och prepositioner, bör läras många gånger. Jag lär inte dialoger. I riktiga konversationer är förmågan att förstå andra människor och improvisera baserat på en stor ordförråd viktigare än förmågan att prata i perfekt memorerade meningar. Människor som vill prata med mig har inte läst dialogerna från min lärobok och vill svara inte på mig som jag förväntar mig. Jag har aldrig pratat med någon på de flesta av de språk som jag förstår, eftersom jag aldrig behövde göra det. Men jag använder alla mina språk regelbundet för att läsa och lyssna. Jag ökar min ordförråd och om jag behöver prata ska jag helt enkelt lära mig fraser och ord som jag behöver för mina första samtal. Det viktiga är att jag kommer att förstå vad folk kommer att säga till mig och att jag har en tillräcklig passiv vokabulär som kommer bli aktiv om jag börjar använda den. De flesta metoderna är inte lämpliga för alla steg, alla nivåer i språkinlärning. Efter att ha läst en lärobok eller genomgått en kurs i skolan vet inte folk ofta vad de ska göra efteråt. Med min metod kan du lära dig ett språk från noll till vilken nivå du har tid och önskan för. Även när jag läser böcker på mitt modersmål skriver jag ut och memorerar ord med min metod. För att använda min metod behöver du inte spendera några pengar, annat än att köpa pennor och papper. Du kan läsa gratis texter, lyssna på låtar och använda ordböcker på internet. Ofta är det mycket mer praktiskt och användbart än dyra pappershandböcker och ordböcker. Du behöver inte några lärare, professorer eller speciella webbplatser att använda min metod. De är bara slöseri med tid och pengar. Om du vill göra din kunskap om språket perfekt,
kan du be modersmålstalare att kritisera dig, som jag ber er i mina videor. I alla fall kan du läsa alla fakta om språk i grammatikböcker och läroböcker, och memorera ord, lyssna och vänja sig på språket är något du alltid måste göra av dig själv. Ingen kan lära dig det. I mina nästa videor kommer jag att förklara var och en av dessa idéer i detalj. Jag kommer att tala om den allmänna filosofin och de särskilda teknikerna i min metod. Tack för att ni tittat på videon. Snälla prenumerera på min kanal och skriv dina kommentarer. Tack så mycket!